Vi är två civilingenjörsstudenter som studerar elektronikdesign på Campus Norrköping, Linköpings universitet. Och vi håller just nu på med vårt examensarbete som handlar om att skadeförebygga för hästar. Idén till projektet, det kom faktiskt hemifrån stallet. Det är många hästar som hade överbelastat helt enkelt. Och därför man inte ser upptäcker skadorna i tid. Det här borde man kunna mäta under hovarna istället. Så man skulle kunna se när en häst börjar få ont någonstans. Så kommer den att avbelasta den hoven. Och även om det inte syns så borde det i alla fall kunna märkas i krafterna under hovarna. Så vad vi har gjort nu är att vi tar fram ett system med sensorer som vi sätter under hovarna. Och som trådlöst ska kunna mäta och skicka data. Och hela det här systemet ska varken häst, ryttare eller kusk känna av. Det vi har gjort i vårt projekt är att utveckla två olika typer av system. Ett system som ska sitta under hoven och ett system som ryttare eller en tränare kan hålla i handen. Det systemet under hoven, där har vi utvecklat både mjukvara och hårdvara. Det vi har utvecklat mjukvarumässigt är kommunikationen mellan det här systemet som sitter under hoven och systemet man håller i handen. Så att man direkt kan se data som samlas in i hovsystemet. Den här hårdvarulösningen, den är ju någonting som vi gjort här själva och utifrån utbildningen så har vi fått så pass mycket kunskap att det vi först vi gjorde var att ta ut vilka funktioner behövs. Vi får lokalisera hur ska den här drivas, hur ska vi mäta, hur ska vi få till den trådlösa kommunikationen. Så utifrån de här har vi valt komponenter. Vi har designat en kretskurslösning som vi sen har fäst alla monterade komponenter på och fått fram en hårdvara som vi kan koppla till ett par sensorer. Och de här sensorerna har vi designat här på Campus Norrköping tillsammans med Rise Acreo som ligger på andra sidan vägen om våra lokaler. Och de forskar om tryckt elektronik. En av fördelarna med just tryckt elektronik det är att man kan trycka det på vilket material som helst. Och i det här fallet så behöver vi någonting som är tunt och flexibelt. Och även om man ska tillverka det senare så är det enkelt att trycka i stora volymer. Och det vi tycker är häftigast det är att man kan gå från en liten idé man får när man är hemma till en faktisk prototyp. Bara genom att röra sig mellan några få byggnader här på Campus Norrköping.